Jag säger god morgon. Välkomna till ny video. Oj, oj, oj. Jag vet inte alls hur jag ser ut. Men det är den 6 maj. Och jag ska tänkte att ni ska få hänga med lite idag. Jag ska nämligen åka till Kungsbacka och träffa min läkare och kirurg igen. Ett återbesök. Imorgon är det 6 veckor sedan operation. Så idag så har jag återbesök och ska få domen på hur det ser ut. Så att ja, det är vad som händer idag. Klockan är snart 8:30. Alltså jag har inga problem med att svälja de här. Men jag undrar om ni har, jag tror de heter silika de här tabletterna. Så ut såhär. En droppformad kattgodis kan man nog fan säga. Alltså de smakar djurmat. Och de liksom sätter smak. Fruktansvärda. Men nu är dagens skörd sänkt. Och jag ska gå och käka frukost. Och sen ska vi åka och pumpa däcken på bilen. För det stod igår när jag var i Göteborg igår. Jättekul. Träffade min teamcoachen Pia Jansson och en teampingla kompis Madde. Alltså det var jättemysigt. Jag fick så mycket energi och blev så himla taggad. Och men när jag körde dit så stod det att jag hade lågt lufttryck i bilen eller i däcken på bilen. Och jag kan inte sånt. Så jag stannade och försökte pumpa, men jag tror att jag ska se över det idag igen när jag inte, för att jag skulle ju vara där klockan 12 och jag var typ där 12:30 för att, ja. Så jag kände ju att jag hade lite bråttom och därav så kanske jag inte var jättenoggrann när jag såg över allting. Men ja, så det ska jag kika på lite snabbt och sen så ska bilen in på service imorgon så det spelar en så stor roll. Men nu ska jag sluta tjata, vi ska gå och göra frukost och sen ska vi åka till gymmet och det kommer bli så bra dag! Så då, frukosten är i magen och jag glömde filma. Jag märks att jag inte har haft med er på ett tag. Jag gick upp för trappan för att hämta den här tröjan. Och ner för trappan när jag blev helt andfådd. Alltså, gud, jag har så dålig kondis. Men ja. Nej, nu de här kläderna finns förresten. Allt som jag designar själv finns en länk i beskrivningen. Så jag har alltid med den i beskrivningen. Eller ibland glömmer jag, men oftast, så det är bara att kolla någon av mina videos. Så finns de där om man är intresserad. De är fett snygga. Men nu ska vi åka och pumpa bilen. Och så åker vi till gymmet efter det och träffar Jon. Och så tränar vi och så. Yeah. See you. Mm-hmm.
Okej, så klockan är 9:15 och jag ska ta mig bort till gymmet. Det är liksom 5 minuter härifrån och vi ska vara där vid 9:30. Jag har pumpat alla däcken. Och de stod på 205 eller 2,5. Ja. Och skulle vara 2,6, så att det var ändå, och alla var liksom lika, så jag tror att, för jag pumpade dem igår, så jag tror att den pumpen kanske gav lite, ja, de kanske hade lite olika värden, så att det kändes ändå som att alla däcken har hållit luften, så att jag hoppas på att det inte är någon pyspunka. Men som sagt, bilen ska in på verkstaden imorgon, så att då kan de se över däcken och även kalibrera, så att det försvinner här ur vårt system då, så länge allting stämmer. Men nu drar vi till gymmet och så ska ni få se lite, jag vet inte riktigt vad vi ska köra, men vi ska köra bröst i alla fall. Så ja, någonting. Vi har lite lagt bänken, alltså vanliga plattbänken med skivstång på is, så att vi kör väl något annat helt enkelt. Vi får se. Wow! Mm. Jag kunde inte ens. Alltså som man gör eget sådant. Wow! Men du, det skulle vi kunna göra på ett kyrk som var bra. Det var så lönt. Kompisen var med och alla, jag var så supertaggad när vi kom ner igår. Du vet, vi springer till bilen! Så bara, i den svängen. De bara, jag kan inte gå. Du måste ha ramlat och bara rivit upp hela. Det som ni hade ont jättestort. Jag var bak i hela natten, mitt smutt. Det är 7 eller något. Så jag ska bara åka till akuten. Så åkte jag själv. Sen var jag fem dagar. Det är lätt, va? Det är väldigt lätt. Aj! Jag var så inte beredd på det där. Jag ska nog skaffa stålhätta på mina skull.
Okej, så uret. Jävlar. Jag har inte satt in någon tampong. Alltså jag är så dålig på det. Men klockan är 10:10 och jag ska fixa lite check. Jag ska åka till Kungsbacka om typ en timme. Det är väl tanken, så jag behöver äta lite innan dess och sen drar vi. Vi ser vad de säger. Det känns också så här typiskt att jag idag har en dålig bendag. Alltså jag kände mig lite extra stel i benet just idag när jag ska dit. Alltså varför är det alltid så? Nej, men idag är ju en sån dag när man går till läkaren och vill att det ska vara bra. Vissa dagar, alltså alltid annars typ, bokar man en tid till läkaren för att man har ont i ryggen. Då har ju smärtan försvunnit just den dagen man ska gå dit. Vi gör allt så här. Så vi får se vad de säger. Behöver inte spekulera över det. Vi är redo. Ja, vi är redo. Wow. Ni fick ju se lite av träningen innan. Det gick väl så där. Jag vet inte, jag har inte så jättemycket bra träningar just nu. Och jag har inte heller riktigt... kanske 100 motivation, och därav blir det kanske inte så många övningar, och jag känner mig helt okej med det. Innan var jag verkligen så här, körde liksom hjärnet, och även om jag tyckte att det var piss. Så att nu är jag väl mer så här. Ja. Kör inte fullt så mycket som jag kanske borde, men ja. Det känns så att det är kul i alla fall. Men det känns helt okej. Alltså, man ska inte stressa upp sig över att man har såna perioder. Det kommer till alla, och just nu har jag en sån period och det är helt okej. Och sen så kanske jag kommer igång och kör lite mer sen. Men nu ska jag till Kungsbacka och få domen av knät. Det känns som att jag behöver komma iväg nu, för jag ska vara där om en timme och man måste vara där en kvart innan ens tid, och jag vill helst vara där i tid. Nu, okej, ses när vi är framme. Hej, puss puss, kram kram. Hur känns det? Okej? Okay. Okay, ja. Du rehabbar? Ja. Ja, bra. Har du slutat med värktabletter? Ja. Ja, jättebra. Vi tog ju bort en del av menisken också, men det var inte så mycket. Det var en liten flärp. Ja, ah, just det. Mm. Ja. Vänster, ja. Ja. Det var en liten flärp som stack ut. Så ja. Jag tog bort. Ja. Det var kanske 10% utav hela menisken, så då det ska inte ha så stor påverkan. Den växer inte tillbaka? Eller? Nej, den växer inte tillbaka. Nej. Nej, det är som borta okay. Ja, men då, det mesta av menismen är kvar. Ja. Så därför menar jag att det inte ska vara så stor påverkan. Okej, okay. Du hade slutat med värktabletter, sa du, va? Mm. Ja, bra. Då får vi titta på knät. Får du ta dig. Du går utan tryck. Om du går lite fram och tillbaka bara. Ja, du går normalt. Eller? Fattar du? Ja, lite. Alltså det är sista. Jag kan inte riktigt sträcka. Okej, okay. Ja. Det hugger här. Mm. Du får lägga dig. Du hade en liten broskskada också. Tror jag, men det var lite huggare upp. Fast du var också på insidan, ja. Men det jämnade till kanterna på den här skadan. Sånt, du är fortfarande ganska ung, 27 år. Sånt kan faktiskt läka i den åldern. Ja. Så, använder du värktabletter eller hade du slutat? Nej, alltså, ja. Ja, det är lite svullet jämfört med andra knät. Operationsärren är fina, så de kommer att blekna och bli ännu mindre. Ja. Och så ska vi känna, du får se till om det ömmar eller gör ont, jag trycker. Inte så farligt så. Nej. Ja. Så är det inte ont? Nej,
Där nere gör lite ont. Men... Ja. Här är inte så konstigt. Det här vi har grejat mest. Mm. Här har vi ju ryckt ut två senor som fäster här någonstans. Mm. När de går in så fäster sittknölarna. Så de har vi ryckt ut och vikt ut korsbandet av. Så har vi borrat härifrån in i knäleden. Mm. Och dratt in det nya korsbandet. Och så har vi skruvat och satt ihop det här. Va? Mm. Och så sitter den skruv här också. Så vi har hållit på mest här. Så att det gör runt här nu, det är inte så konstigt. Det kommer att lägga sig. Så, kan du pressa ner mot min handflata? Du pressar ner där. Saknas några grader då jämfört med den. Nu lyfter benet rakt upp. Jättebra. Så böjer du knät, tar ner foten mot rumpan så långt det går. Ta stopp där. Mm. Om vi jämför med andra. Ja, då saknas det ganska mycket. Där, ja, 20 grader ungefär. Okej, och så lägger du ner benet.